var kanske 1300 Max. som hejade på Toto där. Och så hade de 5 pers som hade en trumma och bara Toto! Toto! Och vi var typ från Vasa var vi 25 pers. Och vi skrek liksom, en av oss skrek som hela deras klass, så ni kan tänka er. Jag fattar inte att det går att skrika så högt. Nej, alltså Att det går att skrika så högt bara för att man vill liksom. men det är sjukt. Skriker man på någon annan så kan man ju någonstans skrika så att de hör. Men aldrig i livet att det blir så högt. Alltså jag har ont i öronen mer än i halsen. Nej, Alltså- men när man stod där, jag bara skrattade. Jag bara kollade på dig och skrattade för jag var så jävla glad att jag bara var där. Som en värsta jumpe. Jag bara nej men seriöst. När 3D kom och Alltså vad gör man då? jag tycker synd om er som tycker om hockey. Alltså det är så synd om er. Ni fattar ju vad ni missar. Alltså varför har ni ett liv? Varför vill ni ha ett liv? Vad gör ni med livet? Är på fotboll. Titta på... tänkte säga hästhoppning. Så att Hästhoppning. Jag kommer inte på något. För ni gör ingenting! Ni hänger med era blonda kompisar på café och tar foto och quiz och så. Jag bara, Har ni my hemmaspa? Nej men seriöst. Ni missar ju väldigt mycket. Och när ni är 70 och kommer på att ni ska hockey så kommer ni ångra er att ni har ett liv utan hockey på toppen. Fan vad jobbigt det skulle vara. Sucks for you guys! Fan vad jobbigt det skulle vara. Oj! Thank you for bringing me into this world. Så kommer världens sämsta. Nej, sämsta. Jag var men det är ju på inspelningar. Du kan ta bort Men jag försöker. det är att ge 3G. Nej tack. Ja. Det här är så bra. Nej men okej. Något mer om hockey. Imorgon. Imorgon är hockey. Och då vinner sport för det hemmaplan. Men på torsdag kan det bli lite såhär nippanappa. Torsdag får vi vara. Då är de i Åbo och spelar och det ska inte väl dit någon fan in tror jag. Eller, ja. Det är inte så fans, det är bara Det blir bra. ja men så då kanske det blir att Toto vinner. Sen så är det i så fall på lördag match. Då ska alla dit. Till och med du Anna. Får ni fira mig för jag fyller på fredag. Du ska titta med Fors. Men jag vet att jag fyller. Men du fyller i februari älskling. Nej men Så att vi diskuterar det. Hur fan om man fyller i augusti? hur länge har vi inte spelat i? 15 minuter. Det är ju långfullt. Ja. Nej men tänk att fylla i augusti. Hej sportbloggen, kollar du på det här? Nej men Ja. seriöst augusti. Det måste suga. Ja, Okej, typ 31. Alla har fått ja. Inte bra. För då har liksom alla lejon på skolan. Alla som säger okej, nu får vi ut och super. Men så fyller man typ i mitten. När höstsommarlovet slutar. Exakt, så här, sista dagarna sista dagarna av sommarlovet, första dagarna av sportlovet. Terminen. Nej, jag tycker synd om er. Jag lider med. Så fyller jag i augusti, det tänkte jag säga, men det var i oktober jag fyller. Jag fyller på lov och så. Jag fyller alltid på mitt blogg. Fyller på Och det är ju biljett. Nå. Håller på sportlovet. Alla bara, vilken är bara till Levium? Men jag tror inte sådär. Alltså ni som skirar, Vad gör ni? varför gör ni det? Och vad är det roliga? Kan ni skaffa en hobby istället? Något som räknas. Vi går till Levi och stuga på skida. Åh, vi bor i en stuga och så mysigt. Vi bor i skogen med på skidor. Been there, Skaffa en done bil that. då. Been there, done that. Det är inte roligt. Eller så var det inte roligt. Aj. Jag vet inte vad det är. Burilla. Alltså nej. Kanske vi stänger av. Alltså om någon har sitt. Nu är det 17 minuter. Men vi kommer förhoppningsvis att klippa det till typ 5 max. Men om jag sitter 5 minuter eller mer så är det synd om er. Och jag hoppas att någon flyger där.
Men vet ni vad det värsta Som är? tycker om hockey. Vet ni vad det värsta är? Vi sitter faktiskt där dag ut och timme in. Jag bara Ja men ni fattar. Och pra- 75 timmar om dagen. Crazy bitch ass kicking. Eller hur var det? och faktiskt börja prata sånt här. Om Koffe säger det så fuck you. Ja, Eller säger det. tack. Ja, Men tack sådär. också. Ja. Det är lite såhär 50-50. Mucho gracias. Jag bara, kiitos paljon. Nej, men nu stänger vi vitt av. Godnatt!